Ja, välkommen till GameX, dag två. Här sitter jag och gör inte så mycket. De andra ska väl spela en hel del, misstänker jag. Ganska mycket. Nintendo SM för Tommy och God of War för Samson och Sly Cooper för Linus och Wii U för allihop skulle jag tro. Jag ska väl mest sitta här och redigera video. Tack och hej!